Det är 1,5 vecka kvar nu till midnattsloppet i Stockholm och 2,5 vecka kvar till loppet i Göteborg. Och det är många som hör av sig till oss och frågar, vad ska jag göra om jag nu har en skada? Ja, det är ju självklart så att det beror på vilken typ av skada man har. Det finns ju hälsenskador och det finns benhinneproblem och så vidare. Och det är ganska många som har problem med benhinnorna. Och då bör man vila från löpning, framförallt löpning på hårt underlag som asfalt. Det är bra då om man kan springa på gräs som är lite mjukare, det är bättre för benhinnorna. Men kanske att man ändå ska vila helt från löpningen ett tag för att vila upp benhinnorna. Och då kan man köra cykling och man kan köra wet vest. Wet vest är att föredra tycker jag, och wet vest är en väst man tar på sig och hoppar ner i en pool, och sen kan man springa med den, och då är det viktigt att man håller rätt position. Det är väldigt lätt att man tappar fram här när man springer wet vest, att man hamnar här. Så kom lite bakåt, teknikfrågor där, så man ska få det så likt vanlig löpning som möjligt, och då kan man köra intervaller och man kan köra distans. Så försök hålla igång med wet vest och spara de här benhinnorna till loppet, för att det kommer kanske göra lite ont under själva loppet, men det bör inte vara någon fara att springa. Och det vill man ju absolut inte missa ett midnattslopp. Så variera träningen, mjukt underlag och föredra wet vest träning. Lycka till och krya på er ni som är skadade.